Det är bara en dag kvar och en dag till, sen ska det vara färdigt. Där. Så idag tänkte vi skulle försöka få i lite servicegrejer här. Jag är faktiskt ingen oljefetischist. Jag köper det som vi har att sälja och just nu har vi Liquim Olly som säljer. Och det är jättebra för det använder ju både mot två och mot tre. Det är lite sämre eller bättre än något annat. Och där säljer vi i alla fall. Nytt filter ska dit. Championstift. Självklart Championstift. Det är väl säkert någon Nagasaki Gnist Company NGK-skit i just nu. Så. Det kan jag inte ha. Champion. Det hör man på namnet. Det är det som är grejen. Champion. Champion. Kom ihåg det. Inga. Tuffa handtag har jag tänkt stå dit. Tycker jag om några av de mjuka sköna. Har de på racehojarna. Rental. De här har faktiskt inte jag i min. De här säljer inte vi. De får köpa. Från rental direkt. Batteri. Det här är nästan knäppt för mig. Jag är så van med litiumbatterierna. Jag är så här vikt. Jag kör ju racing bara normalt och då vill jag ju ha lätta grejer. Och det är jättetungt. Bra. Bra grejer. JMT. Köper från Ademoto. Samma som köper drivpaketen från bästa leverantören vi har. Så det här ska dit nu. Eller i och dit och så lite luftfilter och... Stödare, jag tänkte att jag skulle stöda dit ett annat, för jag har inte tid med. Får nog bara pilla dit ett och måla upp ett originalstöd. Så, ska vi se om jag startar nu efter att jag har gjort det här. Ska jobba lite med. Så, nu har jag faktiskt jobbat på lite mer här. Kan ju börja bakifrån och gå framåt. Ny skylt. Kan man beställa oss Transportstyrelsen. Den här, det är en original under, men den här kåpan är ju inte direkt lätt att hitta, den är ju massor med folk som frågar efter, och vi har ju. Så jag gjorde en egen, tog från en Suzuki G6750F och kapade lite, så nu har jag den. Samma sak här faktiskt, kedjeskyddet måste man ju av och ska besikta. Jag har också G6750 Fredrik. Ska jag kapa av det lite för att vara så här långt. Vilket även original är för att hur örnigt som helst ser ut. Batteriet är dit. Här har jag satt dit luftfilter så de är fräsiga. Ramar i skumgummi. Med tuffa trattar här bakom. Jag älskar trattar. Det är främt. Det ser så tufft ut, men nu är det ju så här. Den här ska ju gå på gatan så behöver man ju ha lite luftfilter. Ska vi se vad vi har på andra sidan? Batteriet sa jag säkert. Här har jag då hällt i olja, så nu är det olja i. Nytt filter där inne. Det behöver inte filma för det kommer inte synas. Styrvikter. Handtagen skulle jag ha med tuffa rental, men så ska jag ha en speciell fäste här så att jag får använda original. Det gör jag inte. De är bra. Original är original. Återkoppla det. Så. Nu. Sen har jag provstartat den. Och den gick igång. Man kan säga att jag kommer inte provstarta den igen eftersom rören är nymålade. Så börjar det rycka ganska fort. De måste liksom brännas in lacken så. Imorgon när den stora dagen kommer, doppar idag, så räknar jag inte med att jag kommer starta motorcykeln. För jag kunde inte vara här inne i verkstaden på 3 timmar efter att jag startade den bara i 2 minuter förut. Men den gick bra, den lät fint, allt gott. Så. Fixat bromshus. Det var en av de sista grejerna. Och sen när blinkers, men det tar vi imorgon. Och imorgon
Då är det stora dagen. För jag har fixat hem lacken och allting. Så nu ska jag faktiskt börja med det här direkt när Paula stänger ner och sticker härifrån. Spännande. Imorgon.